Josef, kom in dit till stationen så löser vi det. Det är kört! Fattar du det? Det är kört! Vad vet vi om offret? Det är en kvinna, knivhuggen till döds. Vad i helvete? Det är en kollega. Vi borde väl ha märkt något. Vad är han egentligen kapabel till? Det var en av er som dödade henne. Vi tror att han var där på uppdrag av Säpo. Vad fan är det du har gjort? Du måste sätta dig i säkerhet, okej? Okay? Jag tror att du är rädd. Och det har du jävligt god grund till. Where do we go from?